klassisk skidåkning. Sjönviksberget. 10 minus. Grymt fint. Tyvärr så tittar inte solen fram jättemycket, men när den tittar fram är det fint. Så jag är glad. Yo guts, French vanilla butter, pecan chocolate deluxe. Even caramel sundaes is getting touched. Scooped in the ice cream truck, who tears it up? Ice cold bitches melt down when in the clutch. They